Serien presenteras av Monkids tonår. Hej allesammans, mitt namn är Isak Hudén och hjärtligt välkomna tillbaka till andra avsnittet av den här serien när jag bygger min dröm, Kickbike Park. Så jag gör det här tillsammans med Monkids. Vi kommer kalla den här delen för Monkids-rampen. Det andra avsnittet idag, andra veckan som vi jobbar. Och jag är så taggad på att köra igång. Idag kommer vi lägga fokus på att bygga själva stommen till alla ramper. Göra själva grunden. För nu har vi rivit allt, vi har lagt nytt golv. Det gjorde vi förra avsnittet. Så har ni inte sett det, börja med att kolla på det. Men idag ska vi fortsätta där vi slutade sist. Men innan vi kör igång kanske vi har vissa som inte har den blekaste aning om vart vi är. Så lyssna noga nu. Vi befinner oss just nu i Sveriges enda och bästa kickbikepark som jag själv har byggt strax utanför Norrköping. Hallen ligger en trappa upp övervåningen i en lada, vilket gör detta till Sveriges häftigaste inomhuspark. En trappa ner hittar vi allt från hästar till får, och går vi ut ur ladan möts vi av en idyll. Nu är det äntligen dags att köra igång och jag är så taggad. Jag har drömt om att genomföra det här projektet under flera år och nu äntligen är det dags. Ombyggnaden sker i samarbete med Monkids som nu lanserar en helt ny serie med vitaminer för tonåringar. Rampen vi bygger kommer framöver att kallas för Monkids-rampen och ni kommer förstå varför längre fram i serien. Idag lägger vi fokus på att göra stommen till den helt nya Monkids-rampen. Som de ska vara. Nu ska vi bara skruva fast dem och sen har det blivit dags att bygga lite ramper. Jag längtar! Nej, nu skapar vi nya saker här tillsammans. Samarbete med Monkids. Nya tröjan på idag. Hur snygg som helst. Nu kör vi vidare. Ja, nu ska vi göra en liten konstig manöver. Det blir en challenge. Våra reglar här. De är väldigt smala. Så vi tänker att vi ska göra en precision rider på. Ja visst, det är ett ganska litet trick. Men det är viktigt att ha hjälm på sen då. Yes. Vi får se om du klarar första försöket då. Åka och balansera på den här smala regeln hela vägen. Vi får se hur många försök du tar. Där var ni iväg. Riktigt. Åh, där var ni nere. Kolla vart du ska. Ja, där var ni iväg. Han försöker hålla balansen. Det ser bra ut. Han passerar mittlinjen. Och han klarar det. Och en barspin ut. Hur kändes det att klara regelchallengen? Ja, det kändes bättre än när jag drog min 360 double backflip. Ja, nu måste vi fortsätta bygga. Då var det en ny dag, vi är tillbaka igen och jag måste bara säga att jag har hållit på nu ett tag. Jag har varit ute här sedan ungefär klockan 9 idag. Och klockan börjar nu närma sig 12 och jag kan säga att det enda jag har gjort idag, det har stått och glott och funderat, för jag vill att det här ska bli helt perfekt, men det är så himla svårt. Så där vi slutade igår, det var att jag såg ut de här transitionsarna till ramperna vi ska göra här. Så de gjorde vi klart, vi skruvade ihop dem till mallar. De står här bakom mig nu. Och det jag har hållit på med nu som har gjort mig helt tokig, det är att försöka komma fram till bland annat avstånd här mellan ramperna, så det blir bra. Jag har bestämt mig för 2,40 så att det inte blir för tight. Sen där jag är nu, den här delen som ni ser bakom mig här, den har jag helt klar för mig i huvudet. Den kommer bli bra, det vet jag. Och det problemet vi har stött på, det är takhöjden här inne. Det har gjort mig tokig, men jag ska börja med det jag är säker på nu så att jag får något gjort, och det är att såga ut alla transitions här till flyouten. Så det är vad jag ska göra nu. Ni får hänga med. Nu kör vi vidare. Nu måste vi komma framåt. Nu har jag slösat tid här, men det viktigaste är att det blir bra.
Då var det bara 6 bitar kvar, så jag ska fortsätta jobba nu. Så vi är tillbaks när alla 6 är klara. Nu kör vi på. Som ni säkert hör så bara öser regnet ner nu. Det börjar verkligen bli höst. Men vi har kommit framåt. Nu har jag lyckats såga ut alla transitions här så de är klara. Vi har även sågat ut de här mindre delarna som kommer bli den här extensionen. Som gör att den högre delen av flyouten blir i rätt höjd. Och nu har vi kommit fram till ett av de roligaste stegen. För nu kommer vi börja se hur det ser ut. Det jag ska göra nu är att jag ska börja sätta reglarna här och bygga ihop de här olika sektionerna. Reglarna ligger där borta, de ligger där nere, så måste gå upp och ner och bära upp alla. Men det är bra träning, slipper jag gymma. Men jag ska börja sätta ihop dem här nu. Och ja, så kommer vi snart se hur det kommer bli här med flyouten och allting. Och få lite perspektiv på det hela. Så riktigt kul, nu kör vi vidare. Monkids, nu kör vi. Då har det blivit dags för en liten update och vi jobbar på här och det går så sjukt snabbt nu. Armas håller på här och hjälper mig att skruva ihop massa regler här. Så nu börjar ramperna ta form. Vi har redan 3 sektioner här som är helt klara. Så här ser ni hur stor den högsta flyouten kommer bli. Och här kommer bli lite mindre. Och sen har vi även fått ihop en sektion här borta. Och jag har hållit på nu och sågat ut alla transitions till hela den här sidan. Med extensions och allting. Så nu ska vi bara kötta järnet här. Vi kommer köra en timme eller två nu och bara fräka på reglar. Så är målet att få upp hela den här konstruktionen idag, så vi ser hur det blir. Och ni ser ju redan nu hur häftigt det blir. Så ja, vi fortsätter. Riktigt spännande. Skelett av parken. Han är på skelettet av parken, så han är först med att inviga nya kortpipen här. Så ni ser, nu har vi fått upp den här sidan, den är 1,70 hög ungefär just nu. Den kommer bli lite högre sen med coping och grejer. Så man kommer börja där uppe, droppa in, komma här med full fart och sen hoppa upp här, landa, vända tillbaks. Jag tror aldrig jag varit så här nöjd förut. Det vi har byggt nu, det är det roligaste vi har gjort hittills. Jag tycker det har varit så himla bra, jag är så fascinerad av den här rampen. Det vi har gjort nu, det är att vi har byggt en roll-in här borta i hörnet. Så som ni kan se här så är kanten helt rundad. Alltså jag tycker det har varit så himla snyggt, jag älskar den. Det här kommer bli perfekt, då kan alla börja här uppe, droppa ner den inte jättestor och sen hoppa upp här borta där man står. Och jag tycker den är så snygg. Nej, jag är kär i den här rollinen. Ni ska få njuta av den här så kommer en närbild på den. Så ni ser, man åker upp här och så är det rundad kant högst upp. Now we have a pussycat in the skate park trying to find a new nest to place her kitties. Hej alla tittare. Nu är inte Isak den enda pussin här. The next day. Nu är det sista dagen här, vecka nummer 2, och vi har kommit fram till ett sjukt stort steg. Det har blivit dags att lyfta ner den här stora platån som Oliver och jag lyfte upp förra veckan. Så vi har nu riggat upp här och gjort förstärkningar och underrede som den här stora platån kommer vila på. Så Armas och jag kommer nu sänka ner den, lägga den här på. Höja upp den i bakkant, fixera den i alla leder och se till att den blir riktigt stabil och kommer upp här. Och bara vi får upp den här nu så har vi kommit hur långt som helst. Det enda som är kvar då är att bygga stommen till den här värtväggen upp här och själva landningen. Sen är hela stommen klar och då är det dags att börja sätta skivor. Så vi ska göra det här nu, det är ett riktigt farligt moment, mycket kan gå fel. Men vi har gjort det här i snart 2 veckor så vi är proffs. Så vi ställer upp kameran så får ni se när vi lyfter ner den här sjukt tunga grejen, kallar vi den.